Hej och välkommen till Sundhult. Idag så tänkte vi göra en liten årssammanfattning för 2022. Vi tänkte vi skulle sammanfatta både året på YouTube och året här på gården i stort. Hur många filmer har vi gjort i år egentligen? Vi har publicerat 60 filmer det här året med denna filmen som vi håller på att spela in just nu. Vi har haft ungefär 390 000 visningar när jag tittade här om dagen. Så någonstans där under detta året så... Det är så många tittningar vi har haft. Och det har ökat med över 215% under året. De filmerna vi har gjort för att presentera gården och det vi vill visa med det vi gör på gården. Att inspirera och visa vad du kan göra på en småskalig gård. Där någonstans så ligger det 200 filmer som vi har gjort under de senaste 4 åren. Och vi valde ju någon gång där när vi började att göra de här filmerna. Att vi vill göra filmer på svenska och inspirera småskaliga gårdar på svenska. Så det är klart, hade vi valt att göra innehållet på engelska eller så, då hade vi kunnat ha många fler visningar. Men det är inte visningarna som är det allra viktigaste, utan vi vill ju, för de som vill följa oss så vill vi kunna inspirera och kunna berätta hur man kan göra och så. Och då är det liksom, hur många visningar vi har, det är inte det viktigaste. Samtidigt så är det ju väldigt kul att titta på vad som har intresserat flest under året. Och tittar man på de filmerna som har gett flest tittningar, flest visningar, så handlar det om solceller och solel och vedeldning egentligen. Och det kanske inte är så konstigt med det året vi har bakom oss med mycket fokus på energi. Tittar man totalt på de 10 i topp så kommer in lite med elbilar och skog och träförädling också i de topp 10. Och då tittar vi alltså på alla filmer som vi har på kanalen bakåt i tid också. För bakåt i tiden så har vi en del filmer om lite annorlunda skogsbruk som Lübeck-modellen. Och vi har lite filmer på vedmaskiner och sånt där som genererar visningar fortsatt nu också. Och det har vi också... med solcellerna, för att när vi installerade solcellerna för 6 år sedan så gjorde vi några filmer där som fortfarande, alltså nu har de ju kommit upp och tar visning också som gör att det blir mer solceller på topplistan. Och detta är också första året som vi har haft lite annonsintäkter på våra filmer. Och skulle vi slå ut det på de här 60 filmerna, hur mycket de annonsintäkterna ger, så är det 350-360 kronor per film. Men det är ju inte heller det allra viktigaste, utan när vi satte igång och började göra filmer, och det var ju inte förrän 2021 som vi satte igång att ha annonsintäkter, så var det ju för att inspirera på svenska. Så om jag minns rätt så var det till och med nästan i slutet på augusti, 1 september. Jag tror nästan det är precis på den månadsskiftet som vi satte igång med att generera intäkter på annonser. Och det kunde vi göra först när vi hade nått upp till 1000 stycken prenumeranter på kanalen. Det var då man kunde aktivera det, så då gjorde vi det. Och sen då under detta året så har vi ju fortsatt att få nya prenumeranter. Så nu är vi uppe i en bit över 3000 prenumeranter på kanalen. Och de där prenumeranterna, det är klart att ju fler det ökar ju bättre blir liksom algoritmen som gör att vi får fler visningar på kanalen. Det man kan säga är ju också att det inte, vi styr ju inte över annonserna. Utan vi slår ju igång och säger att den här filmen får lov att ha annonser. Och sen är det ju YouTube som väljer ut vilka annonser som YouTube tror är bra för den som tittar. Och det är klart, vi kan välja lite grann hur annonserna hamnar i. Alltså att vi får annonser innan, att det kan komma någon annons under tiden och så. Där kan man ställa in lite olika.
Men samtidigt så ser vi ju det som ett lätt sätt. Om du inspireras av detta så är det ju ett lätt sätt att ni vet att om ni tittar förbi en annons så ger det en liten peng till oss. Samtidigt så vill man bli av med annonserna så kan man ju välja YouTube Premium istället. Och då stängs ju annonserna av och så betalar man en månadssumma till YouTube. En annan fördel med det är, som jag själv använder, det är att man kan lyssna på föredrag i mobiltelefonen. Så när jag är ute på gården och har YouTube Premium så kan man liksom stänga av skärmen men lyssna i hörlurarna på föredrag. Och det finns ju väldigt många föredrag på YouTube, så jag går och lyssnar på YouTube. Och sen då återigen, det är ju inte de intäkterna som är det viktigaste, men vi tyckte ändå det var intressant att presentera det för dig som tittar här nu på hur det ser ut ungefär med de delarna. Och det kan ju vara så att de filmerna som ger mest intäkter, det är egentligen inte det innehållet som vi är mest intresserade av att presentera för dig som tittar på den här filmen, utan vi har ett mål, liksom vi arbetar med vad vi vill skapa för värde och vad det är vi vill visa, snarare än att tjäna så mycket pengar som möjligt via YouTube. Och vi kan ju ha gjort en film som vi tycker är jättebra och som man verkligen vill att många ska få se, för man själv tycker att den är så bra. Och då kan man ju bli lite besviken när det blir, om det blir få tittare på den. Men samtidigt så är man ju nöjd för att man har gjort en bra film som man själv tycker är bra. Och sen kan man också se att då kanske den filmen, att det är fler prenumeranter som väljer att titta på den filmen. Men inte så många nya tittare. För det går ju också att se i statistiken. Och jag tittade där att tittar vi på antalet visningar under året, så ligger sådär en 85% av visningarna är från icke-prenumeranter. Och ungefär 15% är från våra prenumeranter då. Återkommande tittare och så kan man se där också. Ja. Det som jag tycker är intressant att se, det är att man kan se åldersspannet också. Och där ser vi att den största kategorin, det är de över 65 år med 25%. Och sen så fördelar sig olika då till de yngre åldrarna, så att säga. Och det var inte någonting jag hade förväntat mig, att det är så många i den äldre generationen som följer vår kanal. Och det har ju framförallt ökat i år. Sen ska jag också säga att det spannet, då är det bara 65 plus. Mm. De andra spannen så är det bara 10 år mellan varje. Då har du mellan 55 och 65 och 45 och 65. Jag tror att YouTube är lite fördomsfulla där. Och tror att inte så många över 65 tittar. Och att därför så slår man ihop det. Precis. Men det är ändå intressant att för lite när vi tänker, när vi gör det här innehållet, det är ju kanske att man vill kunna leva av det som gården ger och olika samarbeten i bygden, och att man kan hitta olika sätt att få inkomstströmmar på en småskalig gård. Och där kanske man tänker, eller i alla fall jag tänker, att när man har nått en 65 plus, då är det kanske inte det som är det största intresset. Men det är nog väldigt mycket intresse av liksom att det går att leva på en gård. För det kanske har varit så att ett tag så har man sagt att det går inte att leva på en småskalig gård alls egentligen, utan man tänker sig tillbaka lite till hur det var förr med alla dessa små gårdar som var bärkraftiga för många ute på landsbygden. Vår gård är ju lite speciell, tror jag, i det sammanhanget. Den här gården är ju då ett gammalt kyrkohemman, vilket gjorde att det var kyrkan som ägde den. Det var ju danska kyrkan på den tiden. Och det gjorde att gården hölls ihop och har inte de här långsmala skifterna kanske som andra gårdar har. Utan är en ganska så vältållen enhet som har varit ungefär samma sen vad vi vet sen 1500-talet. Det är första gången som ungefär där som man vet att gården fanns då. Vi vill försöka skapa värde för dem som är intresserade av vad man kan göra. Vi ser det också som att vi utvecklas tillsammans med dig som tittar här då och är intresserad. För vi gör ju inte allting rätt från början. Definitivt inte, utan vi känner oss för, vi letar oss fram, tittar på olika
sett hur det går att göra. Och framförallt så gör vi det tillsammans med de andra i bygden här i Solskensfarman också. Att vi letar efter sätt hur vi kan leva och bo på landsbygden. Sen är det också så att vi själva söker mycket inspiration på YouTube. Om vi vill leta efter någonting som vi behöver eller hur man ska göra någonting. Eller vi vill göra de filmerna som vi själva tycker om att titta på. Och det styr ju vad det är vad vi gör för typ av filmer. Och det behöver ju inte alls handla om gård heller. Alltså solcellsfilmerna så spelar det ingen roll om du har solceller på ett villatak eller på marken eller på laggården. Utom att ekonomin kan ju spela roll. Och vi försöker ju vara så transparenta som möjligt och beskriva att så här är det för oss, men det behöver inte alls vara likt för alla andra. Och det ser jag också som en fördel för dig som tittar, att du kan ju följa flera olika kanaler och liksom ta gottebitarna från olika ställen. Dels är ju grafiskt och hur naturen ser ut, hur stor gården är, hur gammal man är, vad man är intresserad av och så. Så kan man liksom ta gottebitarna. Det är ju helt fantastiskt att det finns en uppsjö av olika kanaler. Det är fortfarande så att vi vill göra det här på svenska också av det för att de förhållanden vi har här och att vi vill kunna nå ut till fler. Och det kanske också är en anledning varför vi har en äldre publik som tycker att det är bra att det är på svenska. För det finns en uppsjö med engelska kanaler om man tittar liksom över hela världen, så främst USA kanske då, där det finns massa om självhushållning och så som är jätteintressant att titta på, men kanske inte lika lätt att ta till sig då med de förutsättningarna de har där och språket och så, tror jag. Det vi har fått frågan många gånger på när vi har gjort de här filmerna så är: hur kan vi vara med och bidra? Och det har vi ju funderat på hur man kan göra förutom då de här YouTube-annonserna. Men vi har bestämt oss för att starta igång en Patreon-sida, alltså en sida för gården Sundhult. Vi får lägga upp en länk nere i beskrivningen här som du kan klicka dig in på sedan. Men där du har möjlighet att ge ett litet ekonomiskt bidrag till oss, där du känner liksom att du ger pengarna direkt till oss för att du gillar det vi gör för dig här på YouTube. Där finns ett par olika nivåer. Varav den första nivån där då, det är motsvarande att bjuda på en kopp kaffe. En gång i månaden. Ja, men bjud inte på kaffe för jag dricker bara te. Men ja, det hamnar på en 25 kronor ungefär där som man kan bidra i månaden. Och är det några stycken så är det klart att det gör skillnad för oss. Vi har en månadskostnad för att det finns musik som vi kan använda och spela upp utan, alltså upphovsrätten. Det är ju någon som har skapat musiken så att den betalar vi för också. Så att alla de där små bidragen, även om det är 25 kronor en gång eller gärna 25 kronor i månaden, så har det betydelse. Men sen har vi fler nivåer också. Fikanivån. Att vi får en full fika. Vi får en bulle till teet då. Eller kaffe. Kaffet, tack. Som är lite dyrare då. Och där tänkte vi bjuda på ännu mer, lite mer innehåll. Ja, och att vi kanske kan ha live-inspelningar där vi kan svara på frågor. Mm. Att kunna interagera direkt så att det inte bara är inspelat utan att du får en länk och vid en viss tid så kör vi som ett videodistansmöte egentligen. Där vi kan prata med varandra och ha en diskussion om någonting. Det är ju så att vi får ju ganska mycket frågor. Både via mail och ibland är det någon som har letat upp vårt telefonnummer. Och det kan vara via kommentarer på YouTube-filmer och så. Och då känner man att de där frågorna kan det vara fler som har. Och att det då är bättre att svara på dem på ett sånt sätt. Men det tar ju tid. Och då tänker vi att en sån, då kan vi ha en nivå där man betalar. Det blir väl en 50-60 kronor i månaden då. För att vara med på återkommande sådana event.
Ja, vi har ju inte tänkt förändra på något sätt de filmerna vi redan gör. Nej. Utan det här är ju något extra. Ja. Och även den högsta nivån har vi ju då tänkt oss att man även kan få tillgång till kalkylblad och annat som vi gör. För det är det ju också ganska många som frågar efter. Kalkylblad för solceller och andra mer. Andra dokument som vi skapar i verksamheten som man behöver ha och så. Och det är klart att vi har ju lagt ner tid på att skapa de här dokumenten och så. Och då är det ju trevligt att man får lite tillbaka av det och inte bara skeppar ut. Utan att du som tittar, om du vill ha det här kalkylbladet där vi, som vi använder för att presentera våra solcellsdata. Ja, men då går man med i en sån här Patreon-nivå. Och så får man tillgång till dokumentet och vi har också möjlighet att lägga lite tid för att svara på frågor kring dokumenten och så då. Ett sätt att ge tillbaka det är ju för er som tittar och handlar våra ägg och handlar kött av solskinsfarmarna och så. Men bor man längre ifrån så är det ju inte så lätt att köpa de där äggen, men man vill vara med och bidra på något sätt ändå och då är det en sån Patreon-nivå. Och vi tänkte ju också att där kan vi ju bjuda tillbaka lite på så sätt att vi bor ju inte så långt ifrån Ullared och det är många som åker ner till GKs. Och vi har ju ett bed and breakfast där, så att om du väljer de högre nivåerna, Patreon-nivåerna, så kommer vi att ge 5% rabatt på vårt bed and breakfast. Så har du vägarna förbi eller du brukar åka till GKs så kan du bo på vårt bed and breakfast och så. Bo i den miljön, i de bygderna där vi finns och verkar. Och Hallandsleden går ju precis förbi. För de som inte tycker att GKs verkar som något roligt så är det ju fantastisk natur här. Och vi har ju ganska många gäster som tycker det är skönt att slippa vindskyddet och tältet någon natt. Och någon som fiskar. Och, ja. Alltså vi har ju en sjö och vi har samarbete med Fiskevårdsområdesföreningen så man kan hyra båtar och sådant. Och här finns mycket grusvägar för mountainbike och så runt omkring som om man gillar att cykla. Och det finns mycket att göra för den som vill ta några dagar eller någon dag i vårt bed and breakfast. Så vi lägger en länk nedanför för er som vill ge ett bidrag på det sättet. Då skapar man ett konto på Patreon och så kan vi få lite mer del av det då sedan. Nu har vi bara pratat YouTube, nu får vi prata lite om gården också. Ja, och det ser vi säkert också på vad vi har gjort filmer om, vad som har hänt på gården. Och vad som inte har hänt. Och vad som inte har hänt, ja. För det är ju så att till exempel så gjorde vi ju ett aktivt val att inte ha grönsaksodling under det här året. För vi visste att det skulle bli svårt att få ihop tiden. Det är en sån sak som vi valde bort som vi hoppas på att kunna ta tag i lite bättre i det som kommer nu då. Det året som kommer, 2023. Ja, vad är det mer som har hänt på gården så sätt? Om vi tittar på det genom våra filmer så att säga. Så har vi ju, alltså, när det gäller solcellerna, de har ju suttit där sen innan. Men i år så har ju de spelat väldigt stor roll. Rent ekonomiskt så har det ju aldrig någonsin gett så mycket pengar, om man ska säga. Det är ju inte någon positiv grej egentligen, för elpriset är ju ingenting som vi tycker är bra. Samtidigt som att det är inte bara elpriset, utan i år så har solcellerna faktiskt genererat väldigt bra under hela året. Jämfört med tidigare år så har det producerat väldigt bra. Så det var ett gynnsamt solår oavsett vad priset på elen var eller har varit då. Och sen så har vi utvecklat solvindsfarmen ännu mer. Nya delägare, nya marker vi arrenderar, så vi har ju lagt en hel del tid på stängsling. Och vi vet att vi kommer få göra det under året som kommer också. För nu har vi under ett antal år provat lite olika sätt att stängsla och nu har vi hittat ett sätt som vi tycker fungerar bra. Så vi skulle vilja köra en helg för den som är intresserad av att komma hit och så lär vi ut hur vi gör våra stängsel. Får öva på det lite grann och så. Och hur vi hanterar våra djur i bygden, hur det har fungerat och hur vi tänker när vi sätter upp stängslen och så. Och inte minst att om man kommer till ett sånt ställe får träffa andra som har samma intresse och bygga ett nätverk som är väldigt bra att kunna ha med sig efter en sådan helg. Att kunna utbyta erfarenhet och hålla den kontakten.
Vi har ökat lite smått har vi ökat antalet djur i solskensfarmarna. Inte så många som det ökade med förra året, men i år så kommer det förhoppningsvis ta ett litet skutt. Vi har ganska många kor och kvigor som ska kalva i år. Vi behöver ju fler djur för att kunna beta de markerna här i bygden som vi som delägare äger. Och vi har ytterligare sådana som står på tur och vill att vi ska beta deras marker. Full fart har det ju varit. Och vi har haft mycket, lagt mycket tid på annat också som inte visat på kanalen dessutom. Så att ibland så är det, har vi haft mindre tid än vad vi hade önskat för att göra saker. Vi har ju också det här med energipriserna som sätter sina spår på foderpriser. Som har gjort att man går och klurar på hur vi ska göra med våra grönbetesägg. De är jätteeftertraktade och vi säljer. Men samtidigt så har priserna höjts väldigt, väldigt, väldigt mycket under året. Vilket gör att vi har varit tvungna att höja priset ut till våra konsumenter också. Och det, någonstans så går ju smärtgränsen för våra konsumenter. Även om vi har en annorlunda produkt än den man kan köpa i butiken. Och att våra höns liksom integreras med andra delar av... vi skapar ju kompost till våra grönsaksodlingar. De regenererar våra beten där vi kan ha så att liksom de sprätter undan och plockar fram gräsfrön och sådana här saker. Så någonstans så... ja, det är svårt att se liksom vad är kostnaderna och vad är intäkterna på det när man sätter det ihop med alla andra grejer till gården. Det som blir tydligt, eller har blivit tydligt nu under detta året, det är ju vad du behöver insatsgrejer till. Och där är ju hönsen, eftersom vi inte kan odla maten själva. Hönsfodret, så påverkar ju det. Och annars är det ju, när vi då ska köpa, i år har vi ju gått över på att köpa HVO istället för fossildiesel. Och det har ju också, den kostnaden är ju betydligt högre när man kör med HVO. Men det är ju alltså en fossilfri diesel, så vi tycker att det har varit värt att det landar väl nästan på dubbla kostnaden för den. I och med att den vanliga dieseln, där kan du får du tillbaka en viss mängd i skatt när du är jordbrukare. Men på HVO så har du inte den skatten, så att det blir, och den ligger dessutom lite högre i pris då. Ganska mycket högre. Ganska mycket högre, ja. Så att den har legat en 30 kronor då. Och sen... det blir dubbel effekt där då. Ja. För som att man inte, i den gröna näringsverksamheten så blir det... ja, dubbel. Eftersom man inte får tillbaka där då. Korna, det blir väldigt tydligt att det är inte så mycket insatsvaror som vi behöver till dem. Det är ju när vi skördar vinterfodret, då köper vi ju in det som maskinstation. Vi tar ju även en del hö själva, men den stora mängden så är det maskinstation. Så där blir det ju insatsvaror via deras bränsle. Men eftersom vi inte använder något konstgödsel så blir inte det en förändrad kostnad för oss. Och det vi försöker göra nu, det är ju att vi är lite smartare när det gäller utfodringen av djuren. Att vi inte tar en sista skörd på ensilaget, istället så låter vi djuren beta längre. Och då, på det viset kan vi minska insatsvarorna och inte bli så beroende av kostnaden på dem då. Under året, vad är det mer som har hänt då? Träverkstan är ju en stor grej som vi har hållit på med. Som inte är klar, men där vi har kommit stor väg. Och det är ju ett antal år som framförallt du har slitit med att rensa upp i det gamla suggstallet. Som från millenniumskiftet bara har fyllts med saker från diverse släktingar och även här från gården. Så att det var fruktansvärt mycket olika saker som Christian med risk för sin psykiska hälsa har brottats med. Och där är det ju också att vi bestämde oss under året, ganska tidigt bestämde oss för att vi vill nog förädla. Det har vi gjort, bestämt oss tidigare för, att vi ville förädla mer av den egna skogen. Men under året så hittade vi liksom att...
vi ska skaffa en bandsåg och vilken bandsåg och så som vi ska skaffa till gården. Så det är också ett stort beslut vi har tagit under året genom att titta på vad som finns. Så att förhoppningsvis här mot sommaren till så kommer det ett semiprofessionellt bandsågverk hit till gården. Tanken är att vi ska kunna använda den i träverkstaden som en initialt för att skapa virke för att kunna gå vidare med det då. Annars något som har hänt under året är ju att äggmobilen har blåst omkull och den har vi väl tillbaka där. Den gamla äggmobilen. Ja. Då har vi ju sådana grejer, det som har tagit mycket energi och en del jobb också. Det är ju vår stora traktor som det bara har varit strul med precis hela året. Och nu står den ju och skäms i maskinhallen. Det har ju varit problem när vi har haft liksom kontakt med olika som man ibland hoppas ska kunna veta då just med den modellen och det märket. Att man kanske inte har fått de svaren man hade förväntat sig. Innan dess har vi ju inte haft mycket problem överhuvudtaget. Det är ju en fem från mitten av 80-talet som har varit en otrolig hjälp för oss. Sen handlar det ju om att ta sig tiden att göra det också. Vilket vi inte nu det sista, vi har inte tagit oss tiden att fixa det. Samtidigt då som vi har skaffat den här lilla valvagnen som vi nu ser gör mindre åverkan på markerna nu på vintern. Det är faktiskt, vi har ju bollgrip och så till den stora traktorn, men att köra med den ger mer inverkan på bitarna än att köra med den lilla traktorn och balvagnen. Och själva så har vi har faktiskt fått i ordning på att renovera det första rummet i det här huset sen vi flyttade hit nu för 20 år sedan. Så är det är egentligen det första rummet som vi har tapiserat och gjort i ordning helt och hållet. Annars så har vi inte gjort några sådana saker i själva huset där vi bor. Sen har vi gjort i ordning då som träverkstad och lite sådana grejer som vi har försökt att få ordning på. Och vi har ju i år också målat och så. Så vi har kommit runt i princip hela ekonomibyggnaden för första gången. Så sådana saker som också har tagit tid. Och någonting som vi har lagt mycket mer tid på i år än vad vi har gjort tidigare, det är att göra de här filmerna, YouTube-filmerna. Men det är väldigt kul att kunna dela med sig och försöka inspirera och så på det sättet också. Och det är ju en del utav det vi vill göra. Det sa vi när vi drog igång med det här då i början på årsskiftet 18-19 där tror jag vi drog igång. Att vi vill vara med och inspirera och ha liksom solskensdagar och ta emot studiebesök och göra sådana här filmer. Efter två år av, egentligen två år av pandemi då vi inte har kunnat ha besök här på plats på samma sätt och genomföra de här solskinsdagarna på det sättet vi vill göra, så har vi kunnat göra det i år igen. Du har ju haft lite fler föreläsningar också i år. Elbilar och lite landsbygdsutveckling och sådana saker. Som, ja. För vi har ju liksom en portfölj där vi har blivit tillfrågade att prata om olika saker. Och då är det ju liksom inte bara med gården och solskinsfarmarna, även om det är det som är många har varit väldigt intresserade av. Vi har fått prata om rent historiskt också. Utan det har varit lite elbilar och sådana saker som man får prata om. Jag hade ju Falkenbergs matdagar som också har varit paus under pandemin. Där det är inne i stan. Och det var ju väldigt roligt. Och där vi för första gången serverade mat med solskinsfarmarnas skärk. Och där vi också samarbetar med andra företagare som är med i skafferiet. Är det dags att avsluta det här nu? Tror det. Ja. Men innan vi slutar så vill vi ju tacka för alla er som har tittat på de här filmerna under året som har gått. Speciellt till dig som prenumererar på kanalen. För då känner man att vi gör det här för någon. Att det är någon som förväntar sig att få se vad vi gör här på gården. Ännu mer till dig som sätter en tumme upp på en film. För det betyder att just den filmen, att det är inte bara en visningsstatistik som tickar upp. Utan det är någon som verkligen gillar det som man gör. Och för dig som vill ge oss en kopp te eller till och med en fika eller någonting mer. Så i beskrivningen så har vi nu lagt in den här Patreon-länken. Så att du kan ge oss en peng så vi kan köpa en kopp te och en bulle.
eller någonting mer. Det hade betytt väldigt mycket, och så bjuder vi på mer innehåll där och 5% rabatt på vårt bed and breakfast. Dags att sluta den här filmen. Så vi säger väl gott nytt år och hej hej från Sundhult.